Hej och välkomna, nu ska vi byta land här igen. Det är Tajikistan. Hello. Ja, hejsan. Det var den lilla resan. Nu ska vi ta oss in i... Vi ska lämna Uzbekistan. Ta oss in i... Sorry? No. Hello. Hello. Ja, nu ska vi ta oss in i ett nytt land. Så häng med. Ja, det blir spännande. Se hur det ser ut där. Lite mer berget. Så hej då. Uzbekistan. Vi ses snart igen, tror jag. Ja, välkomna till Tajikistan då. Då har vi utstämplade från Uzbekistan. Kommit in i första anhalten. Jag ska faktiskt inte så långt in i Tajikistan idag eller vad. Jag tror det blir lite hiking här eller något. Kanske inte hiking, men jag ska upp i bergen. Se vad vi hittar där. Men först ska vi ta oss till den här stan. Vad är det nu heter? Pankent. Tror jag. Är det något liknande? Inga lokala pengar. Förmodligen inget nätverk. Det blir spännande. Men välkomna. Det var väldigt enkelt. Sampling. Ja. Where from Brazil? I'm from Sweden. Sweden? Yeah. Do you know Zlatan? Sweden. Yeah. Zlatan Ibrahimovic. Exactly. Kulusevski. Yeah. No, he... Yeah. I think he's very good. Yeah. My English... YouTube name, right? Yeah. Ninja King? Gifton. Oh, man. Ninja King, my friend. Sorry? It's a Gifton. Shell taxi. No, I think I will take it. Oh, my. Ocelot, my. Vad kan du säga om det? Did you can? Sorry? Did you can? Yeah, I will have this car. Ja, vi ska vänta på folk eller inte och säga att det är delad taxi. Men man kunde betala med uzbekistanska pengar, så det var bra. Jag har inte växlat pengar. Jag tänkte växla, men jag tror jag ska tillbaka till Uzbekistan, för planen är efter Tajikistan att jag ska till Kirgistan. Men man kan inte åka mellan Kirgistan och Tajikistan, eller hur det nu uttalas. I och med, ja, de skjuter på varandra har jag hört. Det är alltid ska det vara något här i världen. Men fortsättning följer. Vi kommer nog till hotellet ganska snart. Hoppas jag. Det är ganska enkelt att resa här faktiskt. Inte så mycket tålamod heller.
Men uttala namnen, det har jag svårt för. Tadzjikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan var ganska, Kazakstan. Oh. Men varmt är det, jag tror det är typ 35 eller då. Checkat in på första hotellet. Man går upp i pris lite här. Kostar 150 spänn. Men man kunde betala 12 kort här också, som tur var. Har ju inga pengar. Men nu ska ni få se mitt härliga rum, privatrum, för 150 kronor. Det är mörkt. Ja, där har vi. Men här har vi det. Känns väl det här... Ja, jag tror de pratar mer... Känsla av att de pratar mer ryska här. Mm. Men här har vi rummet. Toan. Ja, det är lite sovjet över det. Inget fel i det. Men ja, vi fortsätter vår dag. Nästa mål är att ta ut pengar, ladda mobilen. Men nu ska jag vila lite. Så hittar vi någon mat. Pengar, mat. Ja, sen vad vi ska göra imorgon. Jag ska bara bo här en natt. Sen ska vi försöka se vad vi kan hitta på här i Tadzjikistan. Land nummer 71. Det börjar närma sig 100 med stormsteg. Men ja, fortsättning följer. Ja, då har vi tagit oss en liten rundtur här i första staden i Tadzjikistan. Jag fastnar på uttalet. Jag vet exakt hur man uttalar det, men det sprängs i munnen på mig. Hallå! ja, första stoppet i Tadzjikistan, eller? Nej, det funkar inte. Det sprängs i munnen. I alla fall, första staden i den här i detta landet som ni ser här under. Det blir så istället.
Kanske i nästa video kanske jag har lärt mig att uttala det korrekt. Men det är svårt. Men allvar, jag tänkte avsluta här. Det skiljer sig ganska mycket från Uzbekistan tycker jag. På något sätt, jag vet inte. Men jag tror att i Uzbekistan så var det... Nu kan inte jag ryska, men det kändes som att det var... Skyltarna såg på uzbekiska och ryska. Här tycker jag bara så på ryska hela tiden. Det är typ det som skiljer sig tycker jag. Ja, det är det. Sen är det ju... Det är mycket mer turister i Uzbekistan. Alla säger... Alla barn och alla under 15 säger hello, hello, what is your name, what is your name? Vi är väldigt nyfikna på turister här. Men i alla fall, vi säger så ses vi. Vi ses i nästa video. Då är vi fortfarande kvar här, förhoppningsvis. Inte här, men någonstans i krokarna i alla fall. Så... Ja, vi säger så. Så kanske jag har lärt mig att uttala Tatikistan. Var det rätt? Nej, jag tror inte. Men vi ses, ha det bra.